Hej, förlåt att jag är sen. Nej, det är ingen fara. Jaha, hur har du haft det sen senast? Bra. Jag pluggar ju nu. Plugga, det ska jag också göra precis nu. Jag har precis varit ute och rest och sen jobbar jag på Valborg. Men nu ska jag plugga lite. Ja, men det har varit lite multitasking, du vet. Så kul att du är här i alla fall och ville träffas. Alltså som jag berättade där så hade jag en så jäkla sjuk dröm här om veckan. Det var typ så en massa drömmar i drömmen, om du fattar. Ja, i alla fall. Jag tror att jag har skrivit ner i mobilen faktiskt. Så jag ska kolla. Här. Okej. Anteckningen är skriven för en vecka sedan. Det hela börjar med att vi är tillbaka på Engelbrektsskolan. Och vi går i fyran igen då. Och det är dags för roliga timmen. Och jag har bestämt mig för att uppträda som Britney Spears med Uppsäger igen. Jag har övat det här i flera veckor och jag är superladdad. Jag har på mina finaste orangea utsvängda byxor. Så jag står där uppe på scenen. Och plötsligt så bara glömmer jag bort allting, all text. Och jag kan inte sjunga och alla bara skrattar åt mig. Och det är jättehemskt. Men sen så reser du dig upp och börjar sjunga Uppsäger igen. Så sjunger vi hela låten tillsammans. Och sen är det som att jag börjar drömma en ny dröm i den här drömmen. Och då är det sommar. Och jag ska ju till F12 med mina vänner och när jag kommer dit så tappar jag helt plötsligt bara bort alla. Och alla som jag träffar är sjukt konstiga och läskiga, lite så här zombieaktiga, du vet. Och så står jag där på trappan och när jag står där så är någon som knackar på min axel. Och då är det du. Greppar tag i mig och bara trycker mig mot väggen och bara kysser mig. Trycker mina händer mot manliga, håriga bröst. Hoppar upp på dig och sitter med gränsla över dig medan jag börjar grovhångla. Alla bara stirrar och egentligen så gillar jag inte sånt här. Men nu så bara trycker mig tätt emot dig och ber om att du ska fortsätta. Och sen är det som att jag vaknat ur den här drömmen, men det har jag egentligen inte. Och då är det som att jag bestämmer mig för att kontakta dig för att kunna berätta det här. Och vi bestämmer oss för att träffas just här, just på det här kaféet. Och du dricker kaffe exakt som nu, du har på exakt de här kläderna. Och du bara tittar på mig och tittar djupt i ögonen och säger: jag har väntat på dig. I alla fall, det var så sjukt så jag kände att jag fick en impuls av att skriva till dig den dagen och kunna träffa dig. Jag är verkligen inte religiös eller sådär, men jag känner att allt här i livet händer av en anledning. Så ja, jag ville berätta för dig hur fantastiskt vi hade det där på kvällen. Ja, jag tror att jag är kär i dig.